Jajamän, då är du välkommen till Livet på Drill Deal. Vi håller på och designar våran båt här. Ja, vi kör så. Jo. Vi har satt en form nu i alla fall som vi är tillräckligt nöjda med. Och nu är diskussionen om det ska bulla ut lite på sidorna innan det går ner i vattnet. Och Cresto, du som står där uppe, Ja. kolla, gå fram dit där jag hade byggt. Där. Här. Ja, ser du ner där? Lägg Ja. där du står nu, lägg block där också. Så. Så ja. Ja. Ja, typ är man inte riktigt klar på det klara så går det alltid att göra symmetri utav det som redan är byggt, tänker jag. Att jag Provar du det eller? symmetrierar. Inte störs man av något block? Det är svårt att se hur det kommer bli. Men vad är din känsla, Cresto? Det ser ganska bra ut, men om vi fortsätter hela den här raden där. Bakåt. Sådär. Ja. Det är lite svårt att se nu. Ja. Ska vi se. Men var det en trea alltså? Är det en trea? Ja. Du byggde ju om det så. Ja. Det Ja, men då är det säkert en trea. Då ska vi se. Ja, sen ska det ut. ska köra en sån Så. här. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ja. Så. Kör vi en till. Jag kan dra den här. Kör du den? Ja, då hoppar jag upp och fyller på då. Jag har ganska mycket djungelträ, så det är bara att se till om det är någon som får slut. Ja, det börjar tryta i mitt förråd faktiskt, men ja, jag har lite kvar så att, men jag ser till när det är absolut akut. Jag har 5 stacks och 3 stacks med planks. All right. Men i och för sig, det här är en övre. Ja, jag tänkte om man skulle lägga ett golv över hela så kan man ju sysselsätta mig med det i alla fall. Alltså Ja, men vi bestämmer att det här är golvet. den här nivån som vi står på, du och jag nu. Ja. Ja, så får vi bygga en kant. Precis. Ja, då kör vi på det. Ska du ha, ska jag slänga på dig något? Ja, det kan vi göra. Nu börjar jag bli trött på de här melonerna. Nej, vänta då. Jag hade en hel 64 stack med trä, upptäckte jag. Ja, men det går Jag åt har fullt ganska mycket. inventarium. Ja, ja, ja. Say when. Ja. Släng inte ut Valpskott ditt samlar på skräp bara. spindelöga bara. Nej. The lost treasure. Det måste vara det där. Precis. Nej, jag slängde ut den. Åh oh, nej. Ja, Jag men är så rebell. jag tycker vi kör på det där. Jag tror att det kan bli bra. Annars gör vi om det. Hihi. Just det, jag ska sätta på timern också. Jag börjar få förståelse för dig, valpskott. Där med timer. Ja. Det är inte lätt, för man bara bestämmer sig för att nu ska jag spela in, nu kör vi och så är det Tänka på inledning och precis, vad allting ska jag sådär. säga? Ja, just, då kör vi på det, okej. Och så kör man igång. Ja. När jag Och spelade in, typ då brukade jag speciellt. klicka samtidigt så här. Hej, och så klickar jag igång allting samtidigt. Ja, Ja. så smart är inte jag i alla fall. Nej, men alltså, det kräver ju sin planering bara där liksom. För att alltså, de gånger om man tänker att ja, jag ska spela in det här upplägget ska vi ha, man förbereder dig och Friskman. Eller sådär liksom att ja, typ ni ska inleda liksom Ja, du brukar ju ha avsnitt lite och sådär. mer, ja, precis. Sådär, och då kommer man lätt bort sig i tanken när det gäller timer. Ja, och vad ska du skylla på när det gäller Skyblock då? Där har jag skött mig exemplariskt, så att Ja, har du på något fel senare något tid så. kanske. Ja, men det har jag. Skriv i kommentar eller vad. Ja, nej. Men, ja, nej, jag vet inte. Om jag har några bra ursäkter. Nej. Bortförklaringar eller Oj, nej. det blev det lite långt. Lite får man bjuda på också. Ja, När det gäller. det kan det vara värt.
Det är ju inte fint att man har en grupp, en Facebookgrupp som heter Vi som gillar när Valpskott glömmer time. Nej, det är väl inte fintet. Så att det är kul att det är uppskattat. Eller hur, eller hur? Det är den när de kollar efter. När de kollar på avsnittet. Precis. Kommer han glömma, kommer han glömma. Mm. Då ska vi se, där hade vi en trea där. Så. En, två, tre, fyra. Här är det caps lock. Man ser för sig, det var ganska smart att ni hade den här designen när det är liksom en som buktar ut hela tiden. För annars kan det vara väldigt så här svårt att bestämma just, eller i och för sig fronten kanske blir svår ändå. Ja, den blir klurig, oavsett. Ska du gå ut ända längst bak eller är det bara sidan? Ja, det är bara sidan tänker jag. Jag vet inte, men vad säger känslan? Alltså, jag vet inte hur långt bak i sådana fall den ska gå. Nej. Om den inte ska gå ända längst bak. Ska den gå hit bak? Alltså... Ja, men är den två assist innan ettan eller är den trea? Det är en... Den här, där du går är på. Är en trea? Det är en trea. Ja, men ska det vara sista bullen eller? Vid ettan. Ja, att ettan inte är bulle eller vad? Ja, vi kan väl titta lite och testa. Eller så måste allt... Nej, jag vet inte. Ja, men ettan kanske inte ska vara. Så. Och jag håller slaviskt på med golvläggarbygge. Så att säga. Mm. jag känner att jag bidrar inte så mycket till diskussion just nu. För att jag är mitt uppe i en trans. Men en tillfällig stund där jag kom ur transen. För att jag sa att det är ett blockfel. Jaha. Där. Och sen var det ettan. Som inte ska vara, eller hur var det? Ja. Ja, då måste man väl... Undrar om man måste snida in på trean då för att det ska bli snyggt, eller? Så att ena trean inte blir, eller? Jag tror det får bli så. Mm. Där och sen... Alltså jag tycker att det är en bragd i sig att koordinera sånt här bygge på tre pers liksom. Liksom ja, bestämma så att det blir symmetriskt och allting liksom. För att, jag bygger på den här delen och du gör det här liksom så här. Ja, spegelvänt, men så kanske man bygger annorlunda. Ja. Ja, så att... ja, det är spännande. Vi får se vad det blir för konstigt. Hej, kom och hjälp mig bygge. Eller så, så lyckas vi. Ja, men vi har ju spelat en del ihop så att man känner sig inte osäker på er. Eller jag känner mig inte osäker på er, utan ni vet vad ni pysslar med liksom, och då kan i alla fall jag vara ganska lugn. Jo, precis. Och sen är det väl också typ, förutom förtroende man har för folks, era bygg, känsla för byggen och sådär, så är det ju också typ att man är inte rädd för att kritisera. Bara, men där byggde du fel eller någonting. Det är inte så här, nu trampar jag på någons stolthetstår eller någonting. Nej, precis. Bara mosa på. Nu har jag slut på trä i alla fall. Så. Då ska jag komma upp, eller? Härvladskop. Alltså, vad du närmare. Ja. Ska du få en sån där också? Är det en sån där pappersbit till näsan, eller? Då låter jag snur, eller? Nej, det var ju... referens från Sällskapsresan 1. Jaha. Så ska du få en sån här också. Så här. Ja, precis. Ja, jag måste gå och hämta mat. Är det någon som behöver mat? Eller? Ja. En kebabtallrik. Sås till den? Beställt till mig. Mellan. Blandad röd och vit. Vill du ta med dig? Eller ska du äta här? Jag tänkte att jag äter här på platsen, så om du kommer hit med så... Det tar ungefär 14 dagar. Okej. Okay. Har du frakt med flyg? Nej, jag kommer med bil om 14 dagar kanske. Okej.
Vad var det jag skulle ta med? Mat var det. Då tar vi zombiekött à la kebab till valpskott. Nej. Ja, gick och hämtade mat. Mm. Lite stik. Snaska lite på valpskott, zombiekött på vägen. Det är hot dogs, tror jag med mig. Hot dogs. Då tar jag med lite lingondricka. Rödvin. Ja, precis. Ja. Jo då, så att... Ja, men det här börjar ju shape upp riktigt nice. Mm. Får se hur det blev i bak nu. Jo, det ser ganska bra ut. Ja, fronten får vi våndas med sen. Det ser ut som ett ganska fräckt hajgap just nu. Röven alltså? Nej, fronten. Ja. Både och. Ja, i och för sig. Ja, det ser ut mer som annars svansen mellan benen. Bak. Sätter ut den där. Så. Ro, ro, ro din båt. Försiktigt genom strömmen. Ska vi gå in här eller? Gå in i skärtamentet. Nej, ja. Är det helt sant? Jag vet inte. Du måste ju fortsätta med det översättningen. Alltså Merle, alltså har du något bra svenskt namn på Merle? Merle, egentligen Anders. Nej, jag vet inte ens vad man syftar på. Jag vet inte vad det betyder. Alltså Merle, alltså jag tror att det var ett personnamn då. Alltså en kvinnlig... Ja, det, hon hette det. Det skulle jag också ha trott. Men det lät på dig som att det var någon översättning. Ja, det, nej, jag tänkte mer att man skulle välja ett svenskt namn som låter liknande. På Mary Ly. Är det bara så, eller? Marie. Ja. Marget, är det ett namn? Ja, Mariet. Ja, precis. Mariet. Försiktigt genom strömmen. Eller, ja. Mariet! Folk bara, vad är någon Mariet inne? Precis. Och därför myskornamn. Valp. Ja, det är varvt riktiga namn. Varvt. Ja, jag heter egentligen Mariette. Det är ganska opassande namn för jag är ju kille. Men... Ja, fördomslösa som vi är. Fördomsfria, eller ja. Ja, precis. Jag funderar på om jag skulle gå... Är det någon som har ett stort jävla lager med dirt? Ja, jag har inget lager, tror jag. Okej, då går jag och plundrar ditt lager då. Så börjar med dirt botten så vi får bort allt vatten. Du borde hitta. Det är dirt och gravel under den lådan. Så. Förresten, ja, nej, det är inte utbyggt någonting i botten. Nej. Då kan jag lägga fokus på den som. Nu ska vi se. Cresto, gör du hörnet som du gjorde det? Det känns nästan snabbare än att jag... Okej, blir det bra eller? Ja. Och det frågar du mig. Ja, men det är jättebra. Ska jag ha... Det är så sikt och sikt. Vad var det valpskott skulle jag? Hämta mat. Nej. Jo. Nej, jag håller på att bygga. Det är väl hans mat. Ja, just det. Käka... Vad säger man? Käka grus säger man väl inte? Det har jag gjort. Ja, det har du verkligen gjort. Jag har ju helt bildbevis på. Ja, det är så implanterade grusbitar under skinnet. Vissa har så här horn under skinnet, men du har grus. Ja. Riktig cooling. Hardcore. Mm. Hardcore BMXer. Precis. Extreme sport accidents à la Cresto. Yes. Han faceplanta. Vad var det du skulle göra? Du kan ju berätta lite kortfattat. Jag skulle... hoppa över, alltså det var en trottoarkant och sen var det en backe ner bakom trottoarkanten och en till trottoarkant. Jaha. På typ 1,5 meter. Så jag skulle hoppa uppifrån och ner. Alltså det var typ 3 meter långt och 1,5 meter högt. Okej. Okay. Och
och då slog jag i på trottoarkanten med bakhjulet. Mm. Och flög över styret. Lovely. Jag minns det som igår. Nej, men just då, jag tror det var Crest eller MyPod eller Tonak som berättade för mig just när du hade varit med om olyckan. Liksom. För det var ju på Sörum och loggade in om morgonen och sa, du, det har hänt någonting. Jag bara, jaha, vadå? Liksom, är det någon som griffar servern? Liksom, det, det viktigaste. Ja, precis. Det var ju första tanken. Jag bara, nej, men Crest, han är på sjukhus. Och jag bara, oh shit, alltså, det låter ju allvarligt. Liksom, så. Ja, det var ju inte så här jättefadäs. Liksom. Eller så, det var ju, eller, ja, fadäs. Nej, men hur allvarligt var det då? Hur lät det som att du skulle återställa sig? Alltså, just då när de berättade att han låg på sjukhus och grejer, alltså, då kände jag att, oj, det här låter ju fan så illa tilltygad som fan. Men... dagen efter så var du in på servern igen då, eller om det var två dagar. Ja, gånger. Jag fick sova på sjukhuset och sen som var du drog back. Hem. Mm, sen orkade jag inte ligga i sängen och vila så jag spelade lite. Så att du, det var aldrig någon sån riktig fara liksom? De kollade lite tänder och grejer bara, eller? Ja, alltså de två tandhalvorna, alltså på framtänderna, de lossnades och de fick dem, så de var jag utan i början. Okay. Kanske 2 veckor, 3 veckor. Men fyller de igen det på något sätt? Eller sprang de omkring med ilningar i tänder varje gång? Eller du kunde inte käka vanlig föda, va? Eller? Alltså jag hade inga tänder i två. Alltså halva tänderna hade jag. Men... okej. Okay. Men de fyller inte igen eventuella hål liksom rakt in i nervkanalen? Nej, det gjorde de hos tandläkaren sen. Okay. Så jag fick dricka så här varma koppen och sånt där direkt. Jag fick inte ha det i munnen, jag fick svälja det direkt. Oj. Men alltså, 2 veckor med helt öppna tänder, alltså, som var avslagna. Ja. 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 Nej, jag vill bara bekräfta, för det låter som tortyr, liksom. Det kan förekomma i Sverige att de inte bara pluggar igen tänderna så att det inte är liksom minsta ilningar, liksom. Så här. Visst, precis. Det ser bara skapt ut, men vi pluggar igen det med någon tillfällig massa, liksom. Mm. Någonting, alltså, men nej. Fast det de gjorde på sjukhuset, det var ju typ att ta så här, tandborste och rengöra såren. Ja, tack för det. Ja, det. Och sen så hade alltså på undre, alltså det hade, jag vet inte vad jag ska säga, det hade öppnats upp ett hål så de fick se igen in i min mun. Ja. Ganska stort. Det hade, och sen hade det ramlade ner en tandbit dit så de fick suga ut. Amen. Härligt. Ja. Men ja, sen lät du ganska illa på Skype ett tag. Ja, det är bara att kolla tillbaka på multiplayer på Maera. Precis. Du lät så där halvbra skulle man kunna säga. Precis. Jag vet inte, jag freestylar lite på fronten nu så kan vi ha en diskussion kring det sen. Det är ungefär som jag gör med botten just. Ja, men det är bra. Den känns ju mindre sådär visible. Ja, eller det är här man ska gå sen. Eller understå om man kommer ner till, ballasten. Ja, ja. Ja, just det. Ja, du kan fortsätta här. Nej, du har inte alls gjort andra sidan. Det var inte. Och nu är tiden ute för det här klippet. Vi ses i nästa avsnitt skulle jag säga. Så att ha det bra hörni. Vi ses då och då blir det mindre om Kräft då och mer om Valpskott och hans absolut värsta fadäs. Vi ses då. Hej då. Hej då.